Hej, jag heter Renate Almén, ordförande IF Metall Västra Gästrikland. Och Sverige är ju medlem i unionen. Och de beslut som fattas där har stor betydelse för oss. Därför är det viktigt att välja ledamöter till parlamentet med facklig bakgrund som har kunskap om de försämringarna som händer. Och använder inte du din röst så kommer någon annan att använda den.